Hallå ja, sa han att jag var från Ockelbo? Tyvärr. Vad sa farbror? Tyvärr. Ockelbo är väldigt trevligt, det är fin natur och sådär. Är det någon som har varit i Ockelbo? Jättemysigt, det har flyttat in så mycket nya trevliga människor där också. De hyr folkets hus och har fester och lagar mat och möten. De är nazister. Vad heter det? Jag funderar på faktiskt att ansluta mig till deras gemenskap. Jag har ju meriter faktiskt. Jag var med i Ockelbo SS när jag var ung. Liten faktiskt var jag. Ockelbo simsällskap. Och vadå svartskall? Jag är ju faktiskt adopterad. Så det går ju bra det också. Men det här med judar och bögar, det är inte riktigt min grej. Alltså, det är inte min grej på något vis. Jag vill varken vara med dem för nära eller utrota dem. Nej, jag vill hitta på något nytt. Typ som de nya moderaterna gjorde, fast de hittar inte på något nytt. Men jag skulle vilja ge mig på en annan grupp i samhället. Segelbåtsägare. Ja. Ni vet vad, när ni har bråttom någon gång, va, till jobbet till exempel. Ni kommer där och åker, så är det broöppning helt plötsligt. Så ser ni någon jävla mastika upp från ingenstans här. Gå så jättesakta, va. Man ser sniklarna där nere simma om den här båten, va. Det, ja. Vad gör man då? Jo, då tar man bilen, låser den, eller nycklarna och låser bilen. Går till närmaste McDonalds som brukar ligga 1 kilometer därifrån. Det här stället jag pratar om nu. Ja, då gör man det. Ta 2 Big Mac, går tillbaka. Nej, då kommer en till båt, va, så här. Jättesakta, om man ser sniglarna eller andra sniglar. Det är bebisar. Då ser man dem. Du, de här människorna, va? De blir man irriterad på. Ja, så vad gör man då? Då blir man sötsugen som vi blir idag. Alla svenskar och invandrare och adopterade. Vi blir sötsugna. Åker vi till, eller går jag tillbaks till McDonalds, har en McFlurry. Tillbaks någon timme senare. När brohelvet är stängd. Eller alltså stängd så jag kan åka över. Då åker jag över där och då är man så uppretad. Va? Så då vill man bara söka upp de här människorna. Vad heter du? Stefan. Vi leker att han heter Stefan när man säger det. Men Stefan, då vill man söka upp Stefan, va? Vart han bor och sådär. Och när han ska gå till jobbet vill man komma dit och ringa på hans dörr alldeles han ska gå till jobb och utge sig för att vara Jehovas vittne. Då blir han också sen till jobbet. Jag gillar andra saker också. Jag gillar att ringa på telefontävlingar, så här på radio och på tv. Har någon gjort det? Jättekul. För att få komma fram, jag har aldrig fått komma fram. Eller ja, en gång vann jag ett tröstpris. Så jag sände det till mig själv, det var en brun t-shirt. Med hakkors på här. Ja, men vad heter det? Ja, jag kan berätta för er. Att det är minst 5 gånger. Till Riksmorgon så varje morgon. Det är Roger Nordin. Och så heter det. Ja, samma visar den en gång bara. Ja, hej, det är Per, nazistkillen från Ockelbo. Ja, tack och hej Per. Ja, men jag ger inte upp, utan någon gång måste man väl få komma fram. Men det är lite tråkigt, lite jobbigt. Man är lite ledsen. Och sådär, man funderar varför. Men då sa min fru till mig att, Per, tror du inte att det kan bero på att du ringer på Rogers privata mobil? Det här är Ytqvist, heter jag. Tack för mig. Nej, vad kan du inte vara för mig?